Boris-ledningen, ett mormors Boris. Närmaste finns två Moscato. Snabbast från ytterligare tillägg hittas tre Peinard Veserina. Fyra Petronella Gol just nu som fjärde. Jättelucka ner till avslutande fem Fandra. In i första svängen, ett mormors Boris har hand om ledningen. Närmast jagar två Moscato. Följer där bakom, det gör tre Peinard Veserina. Fyra Petronella Gol följer som fjärde. Jättelucka ner till fem Fandra som kommer in i första svängen. Ett mormors Boris fortsatt med stor ledning för sina konkurrenter. Två Moscato närmast. Närmast är det bakom. Det gör nu i andra spår tre Peinard Veserina. Ska upp för 500 meter passering tillsammans med Moa Luckman. Ett mormors Boris. Som har hand om ledningen. Franzén tar upp jakten där bakom med tre Peinard Veserina i andra spår. Halvarvet ska klockas, gör detta till en kilometer tid som ligger på 2.02. Ett mormors Boris upp som tvåa längre ner. Tre Peinard Veserina, två Moscato just nu trea. Då har vi markförlust för tre Peinard Veserina i andra spår. Fjärde just nu, fyra Petronella Gol. Fem Fandra har hämtat in många, många metrar. Börjar få nära kontakt med fältet. Ett mormors Boris med mindre än varvet kvar till mål. Kvar i andra spår, tre Peinard Veserina har invändit om sig. Två Moscato, närkontakt för fyra Petronella Gol. Fem Fandra med mindre än varvet kvar. Är även den som avslutar när ett mormors Boris snart ska upp för 1000 meters passering. Håller fortsatt avståndet ner till konkurrenterna. Upp som tvåa, tre Peinard Veserina. Där invändigt försvarar två Moscato. Fyra Petronella Gol följer som fjärde. Närkontakt med fältet nu för fem Fandra. Ett mormors Boris ska upp för 1000 meters passering. Det är tre Peinard Veserina som jagar som tvåa längre ner. Har invändigt om sig två Moscato. Varvet klockas till 2.00,8. Då är det fem Fandra som tar upp jakten i andra spår längst bak i fältet. Har du fått den här kontakt? Men det är ett mormors Boris som har hand om ledningen. Närmar sig bakifrån. Det gör tre Peinard Veserina. Här kommer fem Fandra. Har invändigt om sig två Moscato. Fyra Petronella Gol avslutar. Ekipagen, samtliga fem, är i slutsvängen. Ett mormors Boris har hand om ledningen. Jagar bakom, ger tre Peinard Veserina. Via spåren där flyger fem Fandra. Som närmar sig ledaren, ett mormors Boris upp på utsidan, tre Peinard Veserina. Via tredje spår, fem Fandra. De är en trio som närmar sig upploppets början, då får vi galopp för ett mormors Boris. Tre Peinard Veserina, fem Fandra finns på utsidan, denna du har stuckit undan från konkurrenterna. Vi kommer in vid upploppets början med tre Peinard Veserina i ledning. Fem Fandra längst ut i banan. Testa bakifrån, gör även två Moscato, dock en bit fram. Fandra har kopplat greppet, nummer fem Fandra som har 100 meter kvar till mål. Sticker undan med ledningen tillsammans med Sara Järnberg som kan fina åka sista biten. Hon har tagit en seger med fem Fandra!